Varmt välkomna allesammans till detta seminarium och hej till er som följer oss på webben. Detta seminarium har titeln Hur ska vi organisera oss så att patienterna får tillgång till nästa revolution inom läkemedelsområdet? Vi vet att det är oerhört mycket på gång, cellterapi, genterapi. Det har varit ganska många seminarier på temat, men vi behöver nu komma lite närmare huret. Hur ska vi säkra detta? Vi ska prata om möjligheterna och utmaningarna. Vi ska prata prioriteringar och vi ska prata den jämlika och säkra tillgången för patienternas bästa när det gäller den här utvecklingsfrågan. GDPR känner ni till, så ni vet att vi filmar här inne, bara så att vi är medvetna om det. Jag som ska leda detta är moderator till yrket, föreläsare, och jag lyfter gärna hälsofrågor, vilket vi i allra högsta grad ska göra här idag. På slutet så hoppas jag att vi får möjlighet att fånga upp frågor från er. Det ska vi försöka verkligen se till att vi gör. Vi ska få ett panelsamtal här, såklart. Det brukar vi bjuda på här i huset. Men först så ska vi få en lägesrapport, och den ska vi få av Ulf Malmqvist som är verksamhetschef från Region Skånes forskningsinfrastruktur. Välkommen fram, Ulf. Min uppgift här idag är att försöka ge oss en gemensam bakgrund till den fortsatta diskussionen om hur vi ska kunna få till infrastruktur för att använda de nya läkemedel som kommer. Och lite grann för att sätta oss på banan så tänkte jag lite ta, vad är ett läkemedel? Jo, det är ju en produkt som är till för att förebygga, behandla eller att diagnostisera sjukdom. Och för att en produkt ska komma på marknaden så måste den godkännas av Läkemedelsverket, och då måste det företag som ska på marknadstillståndet visa att produkten har god kvalitet och är ändamålsenlig. Och med ändamålsenlig menar vi här att risk-nytta-balansen är tillgodosedd för den patientgrupp som ska använda produkten. Och vad är då läkemedel för avancerad terapi? Ja, det är en specialgrupp läkemedel som är dels cellterapi som består av celler som är manipulerade. Dels är det genterapi där man antagligen tillför eller tar bort någon genprodukt. Och sen så är det vävnadsprodukter som man kan säga till exempel hudbitar eller vävnadsbitar från hud och liknande. Och sen är det kombinationsläkemedel som då är en kombination av vanligtvis cell- och genterapi. Vad är det då som skiljer de här läkemedlen från våra vanliga läkemedel? Ja, som ni ser så bilden här så kemiska läkemedel har en väldigt enkel struktur, är enkla att karakterisera och genomgår en kemisk tillverkningsprocess där man får lika kopior i varje tillverkningsparti, medan biologiska och ATMP-läkemedel är väldigt komplexa, går att karakterisera helt fullständigt. När man tillverkar dem så är det via en speciell biologisk process som gör liknande kopior. De kommer aldrig vara exakt lika, så varje tillverkningsparti är inte identiska lika. Och det innebär också att det man godkänner, när man godkänner biologiska eller ATMP-läkemedel, det är processen för att ta fram produkten, inte produkten som sådan. Och det har lite andra implikationer som vi inte ska diskutera här idag när det gäller generika. Och så, varför är vi då här idag? Och jag tänkte att innan vi kommer dit så ska vi titta lite bakåt, för om man inte kan se bakåt kan vi inte se framåt. Om man tittar på genterapi i Europa mellan 2009 och 2017 så har det genomförts cirka 600 prövningar. Den europeiska läkemedelsmyndigheten har bedömt 18 ansökningar. 10 läkemedel har blivit godkända. Idag finns det 6 kvar på marknaden. 4 har dragits tillbaka, eller 3 har dragits tillbaka och 1 har fått sitt tillstånd indraget. Anledningen till att man har dragit tillbaka dem är helt enkelt ur marknadsmässiga förhållanden, att de inte har sålt tillräckligt bra. Och
Det som kommer och nu här i framtiden är ju att vi kommer få mer produkter när det gäller genterapi. Och detta visar bild på ett av de första läkemedel som blir godkänd för en väldigt sällsynt sjukdom som heter ADA-SICK. Och den drabbar cirka 14 patienter i Europa per år. Och det är så att säga ingen utmaning varken för betalningssystemet eller något annat. Men det som kommer och kommer nu är det man kallar för kartellsterapi som blev godkänt i USA 2017. Blev godkänt förra veckan i EMA. Och detta är en livsredande behandling vid två cancersjukdomar, leukemi och lymfom. Och som ni ser här så har de en prislapp som är rätt så stor. Cirka 4-5 miljoner per behandling. Och det kommer fler. Det pågår idag cirka 100-200 kliniska studier i ett 110-tal länder. Cirka 100 företag som utvecklar nya CAR-T-cellsterapier. Och det är ju inte bara inom onkologin som de här nya cell- och genterapierna kommer. Utan vi kommer ju se i hemofili, diabetes, Parkinsons sjukdom, artros. Och då talar vi om helt andra volymer och helt andra utmaningar. Och utmaningar, det är väl kanske därför vi är här idag. Och nu pratar jag inte om utmaningar bara för CAR-T-cellterapi, utan jag menar att vi behöver diskutera utmaningar för ATM-produkter generellt, för att de kommer att komma inom andra terapeutiska områden. Och det vi behöver prata om nu, det är hur vi gör det. För att det är inte fråga om vi ska göra det, bara hur vi ska göra det. Och det första vi behöver säkerställa är ju såklart, eller kanske visionen vi ska säkerställa är hur får alla patienter till, hur blir alla patienter en möjlighet att bedöma för tillgång till de här läkemedlen oavsett doktor eller bostadsort. Hur samverkar vi? Här måste alla vara med och på den här sliden fattas ju en myndighet och det är Läkemedelsverket och de är inte här heller för att de blir inbjudna, de vill inte komma, men de är en viktig myndighet i detta. Och vi måste också samverka med industrin, vi måste också samverka med akademin och vi har TLV här som vi ska ha en bra diskussion med senare. Det som kommer blir ett viktigt hur, det är hur följer vi upp de här patienterna. För att detta är uppföljning kanske under 40-50 år. De terapier som är godkända idag, det är för akut leukemi hos ungdomar. Vilket innebär att vi kanske behöver följa upp dem till de blir 80-90 år. Det är en utmaning. Vem ska ansvara för den uppföljningen? Var ska den hållas någonstans? Hoppen gick lite snabbt. Och när det gäller uppföljning så behöver vi nog ha ett nationellt ATM-register. Vi behöver inte ha ett register som är specifikt för CAR-T-celler eller specifikt för onkologi. För de kommer ha gemensamma risker. Och vi behöver också bygga upp en modern datastruktur så att vi kan hitta data, så vi kan återanvända data. Sen är det frågan, detta är fortfarande experimentell behandling trots att de är godkända. Detta är läkemedel som ger allvarliga biverkningar. Det är läkemedel mot livshotande sjukdomar, vilket innebär att patienterna även kan dö av behandlingen. Hur hanterar vi detta? Hur många nationella center behöver vi ha för detta? Ska vi ha 2-3 nationella center som ansvarar för upptag, utbildning och kunskapsspridning? För det är ingen tvekan om att vi behöver en kunskapsspridning, för detta kommer kanske om ett par år blir så att säga normal klinisk praxis, men initialt måste vi ha några early adapter som tittar på detta. Det är också hur gör vi uppföljning av patienterna. Om vi har så att säga centrala kliniska centra, här kan vi använda e-hälsolösningar och vidare. Sen sist har vi det här med betalningsmodeller slash värde. Och det tycker jag är den dialog vi ska ha sist.
För har vi inte huret hur vi ska använda de här så behöver vi inte diskutera hur vi ska betala för dem. Och när det gäller betalningsmodeller behöver vi också diskutera vilket värde de ger till hälso- och sjukvården och vilket värde de ger till industrin. Och där tänkte jag väl avsluta och lämna ordet fritt för vidare diskussion. Tack så mycket, Ulf. För nästan exakt ett år sedan så stod vi här och pratade en annan sak som Region Skåne vill ligga framkant kring. Det var Naloxon. Och där blev ett beslut för inte så länge sedan att det i Region Skånes initiativ togs upp och kommer nu att följas upp nationellt. Så Region Skåne som är arrangör av detta ska förtydligas har ju då haft en förmåga och vilja att trycka på. Två politiker som representerar Region Skåne ska vi börja med bjuda upp först. Gilbert Ribot, Liberalerna, Anders Åkesson, Miljöpartiet. Vad har vi er? Välkomna upp, applåd. Ni var med här förra året och pratade Naloxon. Nu ska vi prata någonting helt annat. Vi ska också prata med Sofia Wallström som är generaldirektör från TLV. Vad har vi, Sofia? Vad har vi där, Sofia? Välkommen fram, Sofia. Och vi ska också bjuda upp, applåd till Sofia, Anders Blank från LIF. Där är Anders. Och nu ska vi se om vi har fått våra representanter. Där har vi. Välkommen fram, Emma Henriksson som är ordförande i socialutskottet. Välkommen fram. Du får en handmikrofon. Vi får knö oss lite som det heter. Och där har vi Katarina också, vad fint. Katarina Bråkenhielm som är ledamot socialutskottet. Nu behöver vi många upp och det var precis som var planerat. Ni får varsin handmikrofon och vi trycker ihop oss lite grann. Jag tänker vi inleder med, om det är någon som vill något inspel och kanske någon invändning mot det som Ulf inledde med här, så är det ordet fritt. Eller komplettera med någonting, så annars så går vi vidare direkt på lite djupare frågeställningar. Men det kanske någon som säger att ja, varsågod Anders. Nej, bara för att komplettera. Ulf gjorde det jättebra. Jag tror att det som skiljer där från många av de dagens behandlingar är att de här är botande. Alltså hela tanken med dem att de botar ett tillstånd. Istället för att vi så att botar symptomen eller botar det som redan är trasigt, så kan vi så att säga laga och reparera det som är trasigt på ett sätt så att man i princip blir frisk. Det är förhoppningen. Så att därför är det här en speciell utmaning. Man behandlar en patient en gång istället för kanske livslång behandling. Och då får man komma in på de här frågorna. Ju längre man kommer ner så klart att det här ställer helt nya frågor till oss. Så att, Anders, du vill spela in det också? Ja, nej. Jo. Vi drar upp hans. Där har vi ju fällande. Nej, jag tycker det var bra det som ändå Ulf avslutade med. Att frågan är hur vi ska göra det. Och inte frågan om det ska göras. Utan det viktiga är att komma ihåg att det ska göras. Tror jag att vi är ensam att faktiskt personer som behöver hjälp och behöver en botande läkemedel också kan förvänta sig få det. Och det tror jag är viktigt att den signalen också går till medborgarna för att skapa tillit till att faktiskt i systemet. Mm. Här är ju, jag vänder mig direkt till dig Sofia från TLV. Ni är ju de som jobbar med det myndigheten för prissättning. Det kanske de flesta här inne vet, TLV. Om man då tittar på värdebaserad prissättning, ni har ju möjligheter att så att säga jämföra längd på behandling och effektivitet etc. etc. Och även vad man kallar för kvalitetsjusterade levnadsår. Och de här nya terapierna kommer ju säkert få ett index som är väldigt kostnadseffektivt, men samtidigt så är det en väldigt hög initialkostnad. Och hur ser TLV på de här frågeställningarna? Ja, en första sak som jag tycker man kan säga är att de senaste kanske par, tre, fyra, fem åren har ju faktiskt präglats av att vi har fått nya behandlingar till marknaden. Det har kommit banbrytande läkemedel och medicintekniska produkter också som faktiskt har botat. Hepatit C är ju ett strålande exempel. Och det här är ju fantastiskt. Och jag tycker egentligen att de senaste åren redan har satt igång en utveckling där vi ställs inför nya frågeställningar. Vi har börjat träna på det här redan. Så även om det här växlar upp det hela och sätter det ytterligare på spets, så är det inte som att vi är helt ovana vid att ställas inför nya frågor. Och hade TLV jobbat likadant som vi gjorde för 5 år sedan, 7 år sedan, 8 år sedan, då hade vi idag inte varit en del av en lösning, utan då hade vi varit en del av en problematik. Eller vi hade inte tillsammans med andra kunnat skapa nationella lösningar för de här nya behandlingarna. Så det är ett utvecklingsarbete som redan är startat. Så jag tänker att vi har en god förutsättning faktiskt att möta det här också. Och den samverkan vi har tillsammans med både vårdens företrädare och forskning och företag såklart är en viktig början. Mm. Betalningsmodellen såklart kommer att behöva förändras. Hur? Är det någon som vill spela in på hur man kan jobba med betalningsmodeller i detta, den här utmanande utvecklingen? Lovande men utmanande. Mm.
Kanske blir någon av våra politiker, Emma? Nej, men en del som är väldigt central i det är ju att det är viktigt för oss från den nationella nivån att se till att det ska inte spela någon roll var i landet du bor. För att annars riskerar vi få en situation som vi vet redan förekommer till viss del, där människor känner sig föranledda att flytta inom landet för att få tillgång till olika. Och nu pratar vi läkemedel, det kan ju gälla medicinska behandlingar också. Mm. Tack. Gilbert och sen Anders. Nej, det krävs ju ett stort mått av nationell samordning också så att alla faktiskt får tillgång. Och det är ju inte överallt vi kommer, i alla landsting vi kommer till att ha kompetens att göra de här behandlingarna heller. Utan det kommer att krävas än mer att vi faktiskt tittar på var ska vi göra vad. Mm. Det var det Ulf var inne på. Det är ju verkligen så liksom, så att vi verkligen ser till att få best practice på de här patienterna och att man använder det. Så att det krävs ännu mer diskussioner om faktiskt specialisera vissa delar och samla patientgrupper och så. Även om det just nu har ett litet fult ord så tror jag ändå att det är den vi måste ändå fundera närmare på. Men betalning, alltså vi står inför ett jätteskifte där vi måste titta över, det var det vi skulle diskutera sist ju, men vi ändå kommer in på det här nu, men alltså där vi faktiskt måste öva och kroka arm på ett helt annat sätt och inte sitta som olika myndigheter och läkemedelsindustri och regioner, utan vi måste faktiskt måste sätta oss ner tillsammans och diskutera riktigt noggrant hur ska vi lösa det här. För det här kräver ju att vi tittar på, för vi vet ju inte vilka effekter, vi vet ju inte om de botar överhuvudtaget. Det betalar vi liksom gigantiska summor för, det är någonting vi tror botar och sen blir patienten sjuk om 4 år igen. Vem tar den risken? Det är ju lite snopet och betalt liksom 5 miljoner för en behandling och sen så har de liksom inte räddat liv mer än i 4 år, för det vet vi inte. Och det kräver ju faktiskt att vi hittar helt andra betalningslösningar så att vi delar risk och hela den biten. Så det kräver en helt annan lösning än att betala ett preparat som vi sen hämtar ut och så betalar du alltså i luckan på apoteket eller i, såklart, så. Såklart. Mm. Anders, vill vi spela in och sen hemma igen? Nej, jag tänkte precis, det var egentligen det som Schubert sa. Jag tror att kopplingen till kunskapsstyrningen är det viktiga. Men också förändringen i hur vi ser och hur vi sitter med varandra och vi hittar samverkan. Det tror jag är grundidén i detta här någonstans. För det är klart att detta är, nu ställs vi inför den här frågan, men det kommer ju frågor i hälso- och sjukvården långt framåt hela tiden där vi behöver hitta en mycket mer större samverkan med både industri, förutsättningar för samverkan med offentliga aktörer och näringslivet och inte minst medborgarna, tror jag. För den medborgerliga diskussionen måste också in i den här kring prioriteringar, hur ser vi på vårdens utveckling framåt och liknande. För att det är lätt att vi själva diskuterar, vi som hanterar frågan dagligen och liknande. Men det kommer att ställa krav på också hur vi ser på vårdens framtid i stort. Och där tror jag vi behöver få till ett medborgerligt samtal också. Tack. Emma, Anders och sen Katarina. Nej, men kompetensen är ju en del, men också prioriteringen. För att det är ju där vi hamnar i annars, att man gör olika prioriteringar på olika håll i landet. Tack. Anders? Nej, man måste komma ihåg att göra två saker. För första så är det så att här och nu och för ett antal år fram i tiden så kommer det här vara ytterst specialiserade behandlingar. Det här är inget som kommer få någon breddanvändning här nu. Vi är inte där nu. Det är ett fåtal cancerformer. Det är extremt lovande. Det är godkänt. Vi måste fundera här och nu hur vi ska hantera de här och se till så svenska patienter får det. Men det ger ju också en möjlighet att i Sverige hitta ett förhållningssätt som kan fungera på sikt när då. Om det nu alltid som lovas att vi ska kunna bota typ 1-diabetes, vi ska kunna bota Alzheimer, så kommer vi ha den modellen. Så vi har ju faktiskt en chans, om vi tar frågan på ett bra sätt, att hitta en modell som funkar. För det kommer inte att börja välla in imorgon. För det här är extremt komplicerat och det är väldigt högspecialiserat. Och så måste vi komma ihåg att det är viktigt att man har det samhällsekonomiska perspektivet som vi ändå har för ett antal år tillbaka och som alla här är inne på. För att det här är ju så, vi måste hitta liksom den här lösningen. Om vi tänker lite framåt och det kommer något som botar Alzheimer, så är det framförallt i den kommunala sektorn som man kommer att se direkta besparingar. Vi har inte riktigt de modellerna. Det är ju ingenting som inte går att lösa, men vi har inte riktigt de modellerna. Så att här tror jag, precis som alla betonar, att här måste man då ta på sig den nationella hatten samtidigt som förstås man är Region Skåne funderar på hur man ska göra det. Men för att ha de två perspektiven samtidigt tror jag är jätteviktigt. Katarina? Om man tittar på det här, när man är invånare i Sverige så är det otroligt viktigt att man inte ska behöva fundera på var man bor. Utan kommer det fram läkemedel så ska man kunna få den och den kompetensen ska kunna finnas. Även om man kanske måste åka ut ifrån sitt hemområde. Och då måste man ju på andra sidan fixa så att man finansierar det här tillsammans. Det är ju otroligt viktigt. Man ska inte behöva vara orolig för var man bor någonstans eller behöva flytta som det har varit tidigare. Och sen är det ju väldigt viktigt tycker jag, även om det är få patienter som
blir väldigt dyra, så kanske de sammantaget inte är så dyra som de folksjukdomarna vi har, som vi kanske kan få ner genom bättre hälsoråd, som kostar oerhört mycket, den medicinen, högt blodtryck, diabetes och så vidare. Alltså även om det är jättedyrt per individ. TLV godkände ju läkemedel för ett par veckor för cystisk fibros, som man har kämpat för ett par, tre år sedan 2015 när det kom ut i världen. Alltså det är jätteviktigt, även om det är en jätteliten sjukdomsgrupp, så för varje individ är det viktigt, och varje individ är ju lika viktig, vare sig du får den sjukdomen som många har eller en sjukdom som väldigt få har. Och sen om man säger att det kanske är 4 år så dör man, det var inte så bra, men så är det ju ändå viktigt att man satsar, så att vi, ingen människa ju, kan man ju säga att det satsar vi inte på, utan finns tekniken så har vi ett rikt land, ska vi kunna erbjuda det, tycker jag. Och då är det ju vi andra tillsammans som får se till att, att det erbjuds. Gemensamt ansvar och så också. Sofia, du indikerade, vill du säga mer? Ja, men bara för haka på det. Jag tycker det här kommer ju accentuera, och vi vet redan idag att vi klarar inte det här på egen hand. Inget landsting klarar det här på egen hand, och det är bara genom att göra det tillsammans i Sverige, så att säga, som vi har chans att klara det här. Så att nationell samverkan fortsatt och stabilisera det och växla upp det tror jag är helt avgörande. Det andra är ju uppföljning, att vi verkligen måste bli mycket mer snabba och träffsäkra i vår uppföljning. Den värdebaserade prissättningen är ju den grund vi står på. Det är en väldigt bra grund att stå på. Det är väldigt som en vettig grund, det här med att betala för det värde det ger. Men eftersom det här är kostsamma behandlingar, och i framtiden också får man ju säga väldigt, ja, inte livsfarliga behandlingar, men alltså blir det fel så kan det bli väldigt fel. Så det gäller ju också att snabbt få återkoppling till patienten, så att man liksom får koll på vad man ska göra. Då måste vi bli mycket mer kvalificerade i vår uppföljning för att verkligen vara säkra på att vi betalar för det här värdet, vi inte betalar onödigt mycket, och såklart att det är en säkerhet i behandlingen. Och det tränar vi ju på redan. Jag tycker det exemplet du nämner här, cystisk fibros exemplet, är precis en sån bevis på att vi klarar av att komma samman. Och då kan man också hitta de här lösningarna där man delar på risk. Jag vill verkligen plussa både landstingens nationella samarbete och företagens liksom beredvillighet att pröva nya former, för det är det vi gör. Vi vågar pröva nya former där vi möts och hittar liksom sätt att minska osäkerheter, dela på risker, allt i syfte att tillgängliggöra behandling till patienter som behöver det på ett ekonomiskt hållbart sätt. Så att även om det här som sagt då ställer det ännu mer på sin spets, så tycker jag att vi har ett ganska bra utgångsläge. Nu gäller det att orka växla upp det. Emma och Katarina, vem ska stå för kostnader vad gäller långtidsuppföljning, som du var inne på tidigare till exempel, och även kostnader för behandlingen? Hur ser vi på det utifrån ett perspektiv från ert utskott? Ni får mikrofonen. Vi får nog svar utifrån våra partiståndpunkter, så att inte de andra från de andra partierna känner att vi har lagt ord i munnen på dem. Jag tror att vi måste ta det här på ett nationellt nivå. Därför att det är så stora kostnader för enskilda individer, så länge vi fortsätter ha kvar modellen med 21 olika landsting med beskattningsrätt, så måste det här lyftas upp. Sen menar ju vi kristdemokrater att det här borde vara ett av de absolut första stegen för att gå mot en mer nationell styrning och finansiering av hälso- och sjukvården. Därför att nu pratar vi om läkemedel som en del, men en del av den problematiken vi berör gäller ju andra delar av hälso- och sjukvården också. Både i svårigheterna rent att få fram metoder, hålla kvalitet, se till att det är likvärdigt i hela landet, men också vad gäller kostnadsansvaret och att så här, använda värdebaserat. Mm. Och så har vi en annan politisk färg på din kollega här som kanske vill tillägga eller invända dig. Nej? Nej, alltså jag ni brukar vara ganska eniga om en del saker, tycker jag. Ja, men en del saker. Dock kanske inte att våra partier, KD och Socialdemokrater, är enade om att vi ska centralisera sjukvården eller göra den förstatligade. Där har vi olika uppfattningar, kanske. Men just att man ska betala det solidariskt. För att vi vet att landsting och regioner ser så olika ut och så olika förutsättningar. Och sen kan det ju bli så att något landsting, om man nu ska kalla det, drabbas av väldigt dyra patienter en tid och en annan. Så att man måste göra detta på ett solidariskt sätt, och då är det statligt som ska gå in och finansiera detta gemensamt. Tack. Ulf, när vi förpratade lite grann inför seminariet så lyfter du den här frågan av kostnaderna för att ta fram ett nytt läkemedel. Hur de, till exempel när man inte får ett marknadstillstånd, skulle du kunna liksom
Ja, utveckla den tanken lite grann. Både ja och nej. Jag skulle vilja återkomma till huret. Mm. För vi pratar mycket liksom betalningsmodeller. Mm. Alla de seminarier har varit på att prata betalningsmodeller. Mm. Pengarna är inget problem. Mm. Men hur gör vi då? Mm. Hur ska de här så att säga centra sig ut? Hur många ska det vara? Vem ska vara ansvarig? Hur ska vi göra med uppföljning? Vilka kompetenser behövs på de här centra? Det behövs nya kompetenser. Det behövs folk som jobbar med kvalitetssäkring. Vi behöver apotekare, farmaceuter. Vi behöver projektledare som leder detta. Här kommer det innefatta att vi har många discipliner med. Vi kommer att behöva ha med labb som gör affärer. Vi kommer att ha med sjukhusapoteket. Vi kommer att behöva ha en sjukhusapoteksfunktion. Vi behöver kanske ha importtillstånd. Hur många frågor som helst. Partihandeltillstånd. Vi har rätt många av dem här. Jag tror inte vi hinner alla. Men, nej, men jag bara menar på... Alltså, det där uppe, det kan vi ta parallellt. För att det vi behöver lösa på golvet skulle vi ha löst igår. Har de med här imorgon? Och vem ska då ta hand om det? Och stå till så att vi gör dessa på ett säkert sätt. Och det andra delen är, som vi inte får glömma, är ju att 85% av de studier som genomförs idag genomförs av akademin. Hur säkerställer vi att vi har forskningen som kan få använda dessa på ett kliniskt sätt? Vi har ett stort Vinnova-projekt inom det här området. Hur säkerställer vi att den prekliniska forskningen ger resultat i nya produkter? Hur gör vi får, nu är det så mycket frågor så att vi får bromsa lite. Vi klarar inte det. Känner jag här. De kommer, jag lovar det. Men jag tror att du vill respondera på något som kom upp här. Ja, först vill jag bara haka på det här med kostnadsfrågan. Personligen så är det inte det som jag är mest sådär, om jag tänker framåt, att det är det som är den största risken. Vi tror på den värdebaserade liksom, principen här. Och betalar man för värde då, och verkligen ser till att man betalar för värde och inte för ett teoretiskt värde, då är det egentligen inte det, är inte det som jag tror är liksom det stora mörka molnet sådär, utan det jag tror är utmaningen, och du är lite inne på det tror jag, tänker jag, det är ju det här med att vi måste tänka nytt, vi måste göra nytt, vi måste hitta varandra på nya sätt. Och det finns inget svårare för oss människor än att liksom sluta göra något och börja göra något annat. Och det som ställer sig i vägen för det, det går egentligen inte att liksom beordra fram, för det är ju vår egen prestige och det är revir och det är liksom våra tankebanor och allt det här som är så oerhört styrande, men också väldigt svårt att liksom ändra på. Så jag tror det handlar jättemycket om den här typen av möten där man diskuterar perspektiv och verkligen ser till, alltså här är det patienter som har möjlighet att få viktig behandling. Börjar vi där, då hoppas jag, då tänker jag, då kan man liksom brygga över de här barriärerna som vi ju alla har inbyggda. Kan man börja så en sån? Ja, det måste man ju, för här kommer alltså de här nya behandlingarna rör väl sig om gissningsvis någonstans mellan 60 och 150 patienter per år. Och här kommer ju vara kanske 30-40 patienter som skulle behöva ha den här behandlingen september framåt. September 2018. Om nu TLV är snabb, vilket normalt sett är, så kanske det är november-december. Så vi har kanske ett halvår på oss att rigga huret. Tack. Anders. För sen så står ju patienterna och dör trots att vi har en fungerande godkänd behandling. Men vi vet inte hur vi ska ge dem. Du är otålig. Det tror jag många uppskattar här. Otåligheten. Anders. Ja, men det är just den här infrastrukturen som är så viktig. Att det är en kunskapsstyrning som ska ske och att landstingen faktiskt har det ansvaret någonstans. Och då måste vi naturligtvis få hjälp med ekonomin och i de läkemedelsförhandlingar som sker mellan SKL och staten. Men vi måste se till att rigga det hemma vid också. Även om det läkemedlet är godkänt så måste ju kunskapsstyrning och fungera, och det måste fungera att läkemedlet kan ges hemma utifrån de perspektivet. För det finns ju ingen annan som kan ge den, landstingen och regionerna. Och det arbetet måste ju ske någonstans. Så jag tror den här statliga styrningen som också diskuteras här, det skulle ju vara fel väg att gå just nu i varje fall. För då kastar vi upp allting och sen hoppas vi att det landar rätt. Och därför tror jag, om vi skulle ha en statlig styrning av hela sjukvården i varje fall, då tror jag inte vi har framgångsrikt väg nu. Katarina? Men det är ju inte säkert att man måste kunna ge den behandlingen i sitt eget landsting. Det kan ju vara så små grupper som gör att man söker ett ställe i Sverige eller två eller tre, beroende på hur många patienter. Men pratar vi om den lilla numerären så kanske det är på ett ställe i Sverige dit man får resa då. Så det är inte säkert att det landstinget just behöver ha den kompetens att ge behandlingen. Däremot kanske att ställa diagnosen och så, att det är viktigt. Men vi måste komma överens inom ramen för landstingsvärlden. Ja, det blir ett stort problem. Det är ju inte så att staten kan peka ut vad det ska göras.
Det var inne på inledningsvis en av dina frågeställningar. Hur många centra behöver vi för vad etc. och var lägger vi resurser? Där vi behöver ha, tror jag, någonstans mellan 2 och 4 nationella centra som blir ansvariga för upptag och implementation av de här nya terapierna. Och det gäller liksom inte bara CAR-T-celler, för det kommer nya, jag menar, det kommer nya genprodukter inom hemofili B som kommer att bli botande, som kommer att vara här om ett par år. Vi gör redan kliniska studier på dem. Vi måste rigga detta nu. Sofia? Det här är ju lite en diskussion om vem. Det vi talar nu, det är vem ska göra saker. Och det är ju inte, vi har svårt att komma till huret. Ja, och det är inte den intressanta frågan, utan jag tror att det är hur och att. Och det vi har lärt oss tillsammans med landstingen, tillsammans med företagen, det är ju att alla behöver sitta vid bordet här. Det behöver vara ett bolag som sätter rätt pris och är beredd att bidra i en överläggning. Landstingen behöver vara samlade på nationell nivå med tillräckligt mycket resurser. Det är inte alltid de här sakerna finns på plats. Och sen precis som du säger, så måste TLV ha trimmat. Vi måste göra vår hemläxa, vi måste ha trimmat processerna. Sen måste såklart vården vara beredd. Alltså det är ju där det sker. Det är ju där uppföljning kan förberedas. Det är där man kan identifiera patienter och patientgrupper. Det är där hela liksom omhändertagandet sker. Så att det är ganska mycket som behöver vara på plats. Och då är det ganska ointressant vem. Utan alla här måste liksom komma samman, och vi kan det, men vi skulle behöva kunna det ändå lite bättre. Certifieringssystem har lyfts lite grann tidigare i andra sammanhang, och just behovet av att certifiera sjukhus och kliniker för olika typer av diagnoser. Och går det, vad säger du Ulf, jag vänder mig till dig, att ta fram någon generell certifiering av de här olika specialistbehandlingarna? Ja, det är väl här vi saknar Läkemedelsverket, och de produkter som är godkända idag har så att säga sin egen certifieringsprocess som en del av godkännandet. Men i framtiden så kan vi ju inte ha 100 företag som har sin egen certifieringsprocess, det fungerar ju inte, utan vi måste ju ha en generisk certifieringsprocess, och här måste ju Läkemedelsverket komma in på banan och sätta ner foten och se hur man ska göra. Och vem trycker på Läkemedelsverket då? Ja, det bör väl göras på nationell nivå. Kan man väl tycka. Nickar ni? Ja. Och det gäller ju inte bara certifiering för de produkter som är godkända, utan det gäller ju också för den akademiska forskningen, så att man liksom får en gemensam process när det gäller forskning och utveckling och när det gäller klinik. För de kan vi inte skilja åt när den här typen av produkter vi hanterar dem. Och läkemedelsförsörjningen för forskning och klinik måste vara samma. För vi kan ju inte ha liksom ett system per produkt. Nej. Eller företag. Det blir ju extremt tungfota såklart. Lite grann ska vi dra över det här med Vinnova. Du var inne på det med life science. Vi har ju ett system i Sverige där vi vill uppmuntra life science-tillväxten. Och hur ser vi till, när vi är med till er, att vi inte liksom gasar i Vinnova och life science-påtryckningen, så har vi liksom ingen riktig beredskap för att ta emot det som kommer ut på andra änden? Vad säger ni om det? Ni nickar mot varandra. Ja. Precis. Är det den som är ordförande eller den som är för regeringen som ska börja? Nej, men det är väl någonting vi är lite sådär halvdåliga på. Att vi faktiskt inte tar vara på alla de förutsättningar vi har. Och det här är ju en del av det. Men jag är lite inne på det här. Alltså, vad gör vi nu när vi har förutsättningar? Vi kan med preparat faktiskt ge människor liv, men har inte riktigt strukturer för att vi ska vara säkra på att vi kommer lyckas direkt att göra det. Och det där är väl lite mer alltså ett övergripande problem med att vi ibland är mer rädda för att göra fel än vi är modiga att försöka göra rätt. Och ibland så kan det bero på att våra strukturer är sådana att vi slår hårt, väldigt hårt ner när någon gör fel. Så att den där rädslan gör att man avvaktar. Och då önskar man ju då att man ska komma med ett politiskt förslag på hur löser vi det där. Och det är väl inte så enkelt det heller. Anders, har du något förslag? Nej, jag tror att man ska komma ihåg att just när man pratar life science, som vi ju inte har brytt oss om att översätta ens en gång, för att det blir inte bra om man översätter det. Men det är ju liksom generellt, ja, men livsvetenskapet tolkar att det bara är forskning, och det är ju liksom det som är komplext, att det inte bara är det. Men forskningen är extremt viktig. Ulf var inne på det. Det här är ju liksom, vi måste vara världsledande forskning. Vi måste se att de här projekten görs här. Att de fortsätter göras här. För det är så vi skapar vår kunskap. Det är så vi skapar vår konkurrenskraft. Det är det som gör att det är intressant att vara här och komma hit. Det är liksom i grunden i allting.
Det är grunden till utvecklingen. Och sen har vi självfallet det vi har pratat om hittills. Hur får patienterna det här? Hur vården redo? Självfallet. Sen har vi så att säga, näringslivsperspektivet som också handlar om att blir vi bra på det här? Så är det vi ska leva på i framtiden. Det finns ju ingen sektor som har högre förädlingsvärde per anställd än vad life science-sektorn har. Det är därför det är så intressant. Och då tror jag man måste göra de här sakerna ihop. Det här som gör det så svårt, det kan vi göra. Till exempel en sån som tas upp här med Läkemedelsverket. Vill vi påverka Läkemedelsverket så har landsting och regioner ihop med läkemedelsbranschen har en jättestark röst i att göra en sån påverkan. Var en av oss själv kanske inte riktigt har det, men när båda sidor om skranket så att säga. Så det går ju också tror jag, att man har den möjligheten. Och det tror jag vi behöver göra mycket mer. Vi måste börja påverka processerna. Schubert, Anders? Ja, men så är det ju. Vi måste ju jobba mer tillsammans och kroka armar. Det var ju det jag började med att säga, att vi måste gå hand i hand i detta. Det går liksom inte var och en att gå för sig, för då kommer vi inte gå vilse i det här. Och då kommer vi till att bli ovänner. Jag tror man måste sätta oss ner och så går vi gemensam väg i det här. Och jag skulle ju önska att vi faktiskt, inte bara detta, utan är väldigt mycket mer hemma vid i Skåne, då hade satt oss ner tillsammans med läkemedelsindustrin och sett vad kan vi göra tillsammans. För vi står inför gigantiska utmaningar i hälso- och sjukvården som gör att vi inte var och en kan jobba för sig, utan vi måste jobba mycket, mycket mer tillsammans. För annars kommer vi inte att klara det här. Och det, men jag kan ju bli lite stressad faktiskt, även om alla tror vi ska jobba med det. Jag tror att han vill att vi ska bli stressade. Jo, det fattar väl jag också. Det är inte första gången jag står här, så det fattar jag. Men jag kan bli stressad, för vi kan ju alla se, när vi har ett läkemedel som är godkänt och klart att börja använda, och så är det klart i november, säger vi. Och sen dör den första patienten i december månad. Då vet vi ju alla, den som är ansvarig minister då, kommer inte att sitta och ha det speciellt roligt. Jag kommer inte till vara ansvarig minister då, det är jag ganska säker på. Men den som kommer till vara minister då kommer inte till ha det speciellt roligt då, va? Okay. Jag tänker vara ansvarig hälso- och sjukvårdsordförande hemma vid då. Det är fint att det ska vara det. Men i vilket fall som helst så vi måste ju ha en lösning på plats var det här ska ges. Och sen får vi jobba med de långsiktiga frågorna i ett längre perspektiv. Men vi måste faktiskt lösa de första ganska så omgående. Ofta pratar jag om samverkan. Och vi pratar så mycket om samverkan så att det nästa blir innehållslöst. Det blir mellanmjölk. Men här är det extremt viktigt att vi går från samverkan till samarbete. För de här behandlingarna kommer inte vara en pillerbehandling som du får utskrivet på ett vanligt recept och ska gå på vilket apotek som du vill och hämta ut. Det kommer att vara ihop med vården. Vården måste vara involverad hela vägen från att extrahera de här cellerna eller generna. Sen är industrin där och manipulerar och gör lagar, och sen så är det vården tillbaka som ska göra det. Så det här går inte. Så det här är ett nytt sätt som ligger mycket närmare det sättet man har i medicinteknikområdet, där man oftast jobbar närmare partnerskap. Så det här är en utmaning för alla parter. Vi måste jobba mycket, mycket närmare varandra för att det här ska funka. Men vi kan göra det. Det är ingen snack. Jag tror att det är annorlunda än det tidigare. Katarina och sen Anders. Jag tror att det är för långa tider egentligen. Om man pratar om att den som är minister när läkemedlet godkänns i november och den första dör i december, ja, det måste vara vad den ministern då. Men det är mycket värre alla de som dör innan man har kommit till skott och tar beslut att man ens får prova behandlingen. Det finns ju inget som är så värdefullt som ens hälsa och ens liv. Och vi har ett rikt land. Det är klart att vi måste komma framåt i det här och inte sitta och tjafsa. För att då blir det ju politiken som blir de som får, oavsett minister eller vilket parti man tillhör. Politiken får inte stå i vägen helt enkelt. Nej, det får inte stå i vägen, och det får inte vara de här långbänkarna som är i allting man ska göra, utan man måste försöka ha en, då ska vi ha löst detta och så får man försöka, det måste vara ett krav man har tycker jag, alltså när det handlar om läkemedel och liv. Om vi tar det med cystisk fibros igen, så visste ju de här patienterna att 2015 fanns det, jag kunde få börja använda det. De har tryckt på oerhört mycket. Jättebra har de jobbat, den föreningen. Men jag menar, man visste ju då att 19 personer dog mellan det blev godkänt och 2015 när det fanns. Och nu gick det väl förhållandevis fort i alla fall att få det godkänt. Jag är jätteglad att man har godkänt det här. Men det är mycket värre att veta att det finns där och jag inte får använda det för att kvarnarna mal. Patienter åker ju utomlands en del. Ja, de som hade råd. Och det är ju så det. Det blir en skillnad igen med A och B-lag. Det ska vi inte ha i Sverige. Så att då är det mycket viktigare att fort än att det händer något efter. Jag tror alla är helt överens med det. Ja. Tillvi, Sofia. Jag vill bara säga att ingen patient ska behöva känna att man måste tillhöra en patientorganisation som är väldigt duktig på att driva de här kampanjerna för att man ska få liksom oss och andra som jobbar för de här frågorna att göra allt vi kan och lite till. Jag vill bara säga det, därför att det blev bra till slut i det här fallet.
Men vi gör allt vi kan och lite till varje gång. För det är viktigt varje gång. Alla har ju inte starka patienter. Nej, jag vill bara säga det, för den är viktig i det här fallet. Så man inte tror att, jag vet det, jag vill liksom bara förtydliga det. Att, ja. Anders? Ja, men jag tror att det som Sofia var inne på också, jag tror att alla måste bjuda till. Alltså det gäller ju alla parterna, även industrin måste bjuda till i den här diskussionen. När vi får nya läkemedel. För att det finns ju andra processer som ni har hanterat i TLV där det kanske inte är så glasklart att det är just TLV som har gjort fel, utan det kanske finns någon annan aktör, och kanske industrin också kanske har varit senfärdiga och kanske inte agerat helt så i det man kan tycka patientens bästa. Så jag tror att nu när de nya läkemedlen kommer så måste vi vara eniga i det som ändå du säger också, Anders, att vi måste liksom, nu måste vi forma oss lite vassare, lite bättre, precis som Skilberg är inne på. Och det är därför vi ses här då? Ja, absolut. Så att krokaren bättre. Och får jag bli jättekonkret här då, så är det ju ändå så att det är ett företag, eller flera företag, som nu kommer till den svenska marknaden med de här produkterna. Vi välkomnar dem till TLV. Vi välkomnar dem in att föra diskussioner med landstingen inom ramen för de trepartsöverläggningar som vi har. Vi välkomnar kliniskt verksamma att involveras i den här processen för att förbereda sig och spela in sina perspektiv när det gäller hur kan vi följa upp de här patienterna. Återigen, det här har vi börjat träna på. Vi tar oss framåt, ett steg i taget. Jag kan säga att vi är på plats. Det är egentligen bara att höra av sig och liksom förvarna om att snart kommer ansökan om subvention. Då har vi 180 dagar på oss. Vi jobbar ner. Just nu ligger vi på drygt 100 dagar i snitt på våra handläggningstider. Så jag vill liksom bara konkretisera lite grann. Det är inte svårare än så. Och dörren är öppen. Arenan finns där. Men det gäller att liksom presentera sitt case och dra det framåt. Spårbarhet och uppföljning ska vi ta, och sen ska vi ta publikfrågan. Vi vill prata spårbarhet och uppföljning. Hur löser vi framförallt kanske uppföljningsfrågan? För den måste vara otroligt viktig, Ulf. Nej, uppföljningsfrågan är jätteviktig. Och jag tycker att man ska göra rätt från början och sätta upp ett ATMP-register med modern datateknik, modern datahantering, så vi kan återanvända data, så data blir sökbara maskinellt. Och det behöver man börja starta på och fundera på nu. Och vem ska ha ansvaret för det? Detta måste ju vara någon nationellt ansvar. Om det är Läkemedelsverket eller om det är någon annan. Eller om det är en region som tar på sig ansvaret för övriga regioner eller landsting. Det får man ju diskutera nationellt. Men man måste sätta igång den dialogen nu. Vem pratar med Läkemedelsverket som har varit här idag? Vi pratar med Läkemedelsverket hela tiden. Det vet jag att ni gör. Jag tänkte mest politikerna. Ni tar vid det som ni har samlat in här och pratar med Läkemedelsverket. Kan vi få en liten nick på den? Det är ju så att säga, Socialdepartementet pratar alltid med Läkemedelsverket. Jag vet, jag tänkte mest specifikt om de frågeställningar som jag har lyft och bara till här. Där vi har saknat dem lite kan man väl säga. Ja, bra. Publikfrågor. Vi tar en av handmikrofonerna här, för vi har inte en extra till det. Och så har vi någon som kommer med, det kan vara jag. Är det någon som vill ställa en fråga till panelen här så är vi beredda. Annars har jag fler på lut, så det är ingen fara. Nej, då får du tillbaka den. Utmärkt. Centralisering ska vi dröja vid också lite grann. Ulf, du har varit in lite grann på det tidigare också. Samarbetsformsförändring, centralisering. Finns det vinster för bara lite djupare i den frågan med centralisering? Och vem vill spela in på den möjligheten? Avseende vilken centralisering? Kunskapsstyrning generellt? Eller? Mm. Det finns ett behov av nivåstrukturering i vården totalt sett för att klara de uppdragen som kommer. Och det är ju också det arbete som är igångsatt via regeringen. Så sen måste den processen ske på ett bra sätt så att landstingen är med. För det är ju så att landstingen ska hantera frågan tillsammans. För det är väldigt mycket som ska drivas här nu och det är lite grann frågor som vi vill ha reda på. Ja, och det här är ju lite snabbare också än den normala nivåstruktureringen eller den diskussionen som pågår just nu. Så det är klart att det är en problematik naturligtvis. Så behöver gasas på ytterligare. Ja. Katarina och sen Anders. Jag tror att centralisering är nödvändig av de sjukdomar som vi behöver specialistkompetens. Det svåra här är väl egentligen att medborgare och människor och väljare och vad man ska kalla, inte riktigt förstår det, utan man vill ha nära. Alltså det är den svåraste debatten vi har när man har ett sjukhus eller någonting som man inte får åka till, utan man får åka ett par mil längre eller kanske ännu längre ändå. Det har man väldigt svårt att förstå. Hemma i min Västra Götaland så har man Lysekil, Strömstad, och man är väldigt upprörd. Alltså vara lokalpolitiker eller lokal landstingsregionpolitiker
och säga att man ska åka längre bort eller du ska åka dit eller dit. Det är jättesvårt att få ut den information att det är bättre att åka en bit och få specialistkompetensen. Det är inte huset som sådan som botar dig utan det är innehållet. Och man kan inte ha hög kompetens med ett par mils mellanrum. Men det är bland den svåraste frågan vi politiker har på landstingsnivå ute i landet. Det ser vi ju överallt i Sverige. Tjube, sen Emma. Fast bekymret är att vi inte går hand i hand med detta. Jag tycker att saker och ting måste centraliseras, de små, precis som du är inne på. Men bekymret är att vi har inget riktigt bra alternativ att erbjuda till människor som är nära. Alltså det som är nära, det är ju det att den nära sjukvården i Sverige är ju undermålig. Alltså det är ju faktiskt så att vården vi får på vårdcentralerna håller inte den klassen. Vi lägger i snitt 16% av sjukvårdens resurser på våra vårdcentraler. På nu är vi lite inne på en annan fråga. Men det är faktiskt, den hänger ihop. För hade vi kunnat erbjuda, som man i Danmark och Norge har cirka 25% av sjukvårdens budget i primärvården, så hade man kunnat erbjuda en fullgod sjukvård på plats, nära. Men bekymret är att vi kan inte det. Och då blir den här andra sjukvården så viktig för människor. Och det är därför man kramar. Skulle vi kunna bygga upp det så blir också centralisering mycket enklare, jag är övertygad. Där är vi helt eniga. Emma, och sen ska vi få ett slutord, var vi lite grann på övertid redan. Emma, varsågod. Ja, men det där vad man efterfrågar som patient, det är ju dels beroende på vilken information man har och på vilket sätt man är sjuk. För är det så att det är snabbheten och närheten som är viktigt, ja, då handlar det ofta inte om det här mest avancerade dödliga som ganska få drabbas av, utan det handlar om andra saker. När man väl är i det där läget där man funderar på, finns det i huvud taget någonting som kan få mig att överleva, då är man beredd att åka till och med utomlands om man nu måste det. Vi ska ju se till att man inte behöver det och att tillgängligheten är likadan i hela landet. Men en sak som är viktig, nu pratar vi om de här nya läkemedlen och de som enskilt kostar väldigt mycket, men det har nämnts lite de läkemedel som går till väldigt många. Där måste vi också hitta struktur för hur vi utrangerar det som används felaktigt, för där går ju väldigt mycket av våra resurser fortfarande. Och det har vi inte strukturer för någonstans, hur vi ser till att sluta använda saker som inte är effektiva. Och att det inte gör sig för att varje enskilt piller då kostar så lite så att det känns inte värt det i det enskilda fallet. Men långsiktigt så är det en överlevnadsfråga för att klara ekonomin. Tack. Ulf, jag skulle vilja be dig om några slutord var och en. Bara kort mening om hur ni framöver spetsigt formulerat vill jobba vidare med de här frågorna utifrån ert perspektiv. Varsågod och börja, Ulf. Nej, vi kommer att jobba nationellt i de strukturer som vi har tillgång till för att se till att alla patienter i Sverige får tillgång till de här nya behandlingarna. Och vi kommer också jobba för att vi stärker den akademiska forskningen inom området och från infrastruktur som man kan använda för att utveckla nya läkemedel i Sverige. Du är fortsatt otålig med andra ord. Utmärkt. Bra. Katarina? Som politiker är man väl alltid otålig också och tycker allting tar för lång tid från tanke till verkstad. Så att säga. Så att jag tror inte att vi har någon annan uppfattning, utan vi måste naturligtvis snabba på detta så att ingen hamnar mellan stolarna och inte får den behandlingen som finns. Så att, det handlar väl att ta det, för min del, att ta det tillbaka till departementet och informera ministern. Tillbaka till att departementet informerar ministern. Ja. Utmärkt. Men det här behövs verkligen ett partnerskap mellan alla olika aktörer som är inblandade. Och framförallt att vi tänker riktigt långsiktigt. För nu pratar vi om det som ligger precis i pipeline. Men hur vi hanterar det här nu, det skapar förutsättningar för vilka företag kommer vilja satsa i Sverige i framtiden. Vilka läkemedel kommer våra svenska patienter i huvud taget få en chans att få del av. Så att vara modiga nu och visa att vi verkligen alla gör sitt för att vi ska lyckas, det gör ju att vi så att säga, inte stänger dörrar inför framtida läkemedel. Klocktecken här, så nu tar vi ändå. Vi kommer trycka på Läkemedelsverket och vi kommer försöka göra gemensam sak med Sveriges kommuner och landsting i de här frågorna. Men också tror jag att jobba i det arbete som pågår med life science-strategi. För där är ett utpekat område precisionsmedicin. Och se till så att någonting verkligen händer där. För där finns det politiska fokuset, där finns intresset, där finns vissa av de initiativ som Ulf har nämnt. Där måste bli någonting som levererar ordentligt. Det kommer vi att trycka på. Tack. Sofia? Fortsätta utveckla nationella samverkan. Jätteviktigt att vi sitter vid samma bord. Att och hur är viktigt snarare än liksom vem. Det andra är att fortsätta att utveckla uppföljningen. Och för egen del ska jag säga att TLV måste få tillgång till data så att vi verkligen kan följa upp vilka effekter får de här läkemedel i klinisk vardag. Och det tredje är att fortsätta att utveckla de här formerna för riskdelning, olika typer av överenskommelser, avbetalningsplaner, vad det nu kan tänkas behövas vara, att fortsatt hålla i den typen av utveckling. Tack. Kjubbe? Se till att vi fortsätter att hålla i taktpinnen från Skånes sida och försöka bygga samarbete mer med alla berörda parter.
Nej, jag tycker partnerskap är det som är ordet, tycker jag. Håll ihop det och så fortsätt. Det finns en struktur idag, bygg på den och ett bättre partnerskap, så precis som Emma är inne på. Så får vi se var vi hamnat om ett år. Det blir väldigt spännande att följa detta, eller hur? Tack så mycket till panelen. Tack.